Hej och välkomna tillsammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Daniel Wikberg, grundare och vd för Upsales som rapporterat idag. Daniel, välkommen. Tack så mycket. Och min första fråga är, kan du sammanfatta det gångna kvartalet i några snabba meningar? Absolut. Så Q3 är ett kort kvartal. Det är semesterkvartal så att kunderna är i mångt och mycket inte tillgängliga. Så att, vi har haft mycket fokus på att fortsätta bygga vår säljorganisation. Vi har en ny säljchef på plats och även om det inte syns riktigt i tillväxten ännu så är jag nöjd med de framsteg vi gjort under kvartalet. Släppt ett antal nya features i produkten. Och all in all bara fortsatt bygga organisationen. Okej, utmärkt. Och det är en stark EBITDA-marginal om i princip 34%, 33,9%. Och kan du beskriva lite hur ni bibehåller en så pass hög lönsamhet? Jag tror det har att göra med att det är som det har varit under lång tid för bolaget. Att vi försöker driva en så effektiv organisation som möjligt med breda roller och brett ansvar hos varje individ. Och hitta sätt att göra saker effektivt helt enkelt. Okej, utmärkt. Och du nämnde lite att ni har släppt några lite nya funktioner under kvartalet i mjukvaran. Och kan du beskriva några av de här? Till exempel så släppte vi något som vi kallar för Company Data Hub som är vår nya dataprodukt eller en vidareutveckling på vår befintliga dataprodukt och den möjliggör för våra kunder att komma åt finansiell och demografisk data för i princip samtliga bolag i Norden. Och det vi framförallt har utökat med är det vi kallar för riskdata så att det hjälper våra kunder att i realtid överblicka sina kunder för att snabbt och tidigt få signaler på har vi kunder som är stora kunder för oss men som har finansiella problem. Så att i princip kan man säga att det är som att du får en kreditupplysning i realtid på alla dina kunder. Så det har ju varit väldigt uppskattat och speciellt i de här tiderna. Vi har också utvecklat det som vi kallar för Revenue Hub som handlar om hantera mer komplexa order- och offertprocesser som är en viktig del i produkten, framförallt när vi går upmarket mot större kunder då. Okej, bra. Och skriver lite i rapporten. Jag vet att ni har rekryterat en ny Chief Revenue Officer. Och kan du beskriva lite de här strukturändringarna ni gjort i ert säljteam under de senaste kvartalen? Ja, en viktig strategi under nästan 2 års tid nu har varit att vi vill göra större affärer, vi vill jobba med större kunder. Och det går ju genom hela bolaget, allt ifrån vad vi bygger i produkten, hur vi staffar upp vårt leveransteam till hur vi driver säljprocesserna. Det är en annan senioritet på de personerna vi rekryterar nu till säljteamet. Vi har ett intensivt arbete med att göra om hur vi driver våra säljprocesser. Historiskt när vi har jobbat med kunder som kanske köper för 50 eller 100 000 per år till kunder nu som köper för flera miljoner så behöver man driva det på ett helt annat sätt då. Vi lägger också till ytterligare, man kan kalla det specialistroller med personer som då stöttar säljprocessen, mer produktspecialister kan man säga. Okej, utmärkt. Och då är det då så att de affärer ni vinner lite med den här nya strategin, är det så att de är lite större än tidigare och lite mer komplexa? Absolut, absolut. Så vi ser tydligt att genomsnittliga ordervärdet på nya kunder fortsätter att öka då för varje kvartal. Och det vi ser också tydligt när vi pratar med kunderna är att man efterfrågar liksom ett sätt att våra kunder kommer inte till oss för att köpa ett system eller en mjukvara utan de kommer framförallt för att lösa ett problem. Man vill ha ett mer effektivt sälj, man vill ha en bättre avkastning på sina säljkostnader och man vill ha det snabbt. Så man uppskattar det här att man kan komma igång väldigt snabbt med upsales även om man är en organisation på flera hundra anställda. Okej, utmärkt. Och vi har haft en liten turbulent ekonomisk omvärld det senaste året, de senaste 3 kvartalen. Hur känner ni att det har påverkat ert försäljningsarbete?
Ja, så nu har vi har ju haft sämre tillväxt under de första tre kvartalen i 2023. Det ser vi inte att det har att göra med makro eller någon sämre marknad, utan det är framförallt interna frågor runt säljorganisationen som har påverkat. Och när vi tittar på vår data kring churn och kring incoming churn, så vi kan fortfarande inte se någon liksom makroeffekt i vår data. Det kanske kommer, men vi ser fortfarande en god marknad och väldigt mycket möjligheter för upsells. Om vi tittar och blickar lite framåt och tittar lite på ARR och fortsatt tillväxt i annual recurring revenue. Vad ser du som nyckelkomponenten här? Är det nykundsförsäljning eller är det att växa på de befintliga kunderna ni har? Ja, men det kommer nog vara som det har varit historiskt, en kombination. Så det finns jättemycket att göra på den befintliga kundstocken. Många kunder som har behov av flera av våra tjänster. Det finns många befintliga kunder som har flera dotterbolag och flera avdelningar som kan använda upsales. Men det är klart att anställa fler personer till nysäljteamet är också en jätteviktig driver, inte minst långsiktigt. Så att jag skulle säga att det är en kombination av de båda. Okej, utmärkt. Och jag vet att ni har pratat lite om det i tidigare rapporter, men hur ser potentialen ut på befintlig kundstock? Bara med tummen och pekfingret. Ja, nej, men vi brukar säga att jag menar, vår nuvarande ARR, den är knappt 150 miljoner. Och vi tror att vi kan tredubbla den bara på den befintliga kundstocken. Så att jag skulle säga att det finns en enorm uppsida hos befintliga kunder. Okej, utmärkt. Och slutligen, ni är ju ett bolag som jag följer som har en väldigt stark kassagenerering och en väldigt stark kassa i dagsläget. Hur planerar ni att arbeta med denna framöver? Ja, alltså vi är ju först och främst ett tillväxtbolag, så att vi har och kommer alltid prioritera tillväxt för lönsamhet. Sen så har vi alltid varit ett lönsamt bolag och vi ämnar fortsätta vara ett lönsamt bolag. Men vi tror inte på, vi är inget förvärvscase, vi tror inte på förvärv, vi har aldrig gjort något förvärv och har väl inga planer på att göra det heller, utan det handlar om att hitta fler sätt att skala sales and marketing för oss. Ja, ungefär så. Okej, utmärkt. Daniel, tack för att du tog dig tid att komma hit till Erik Penser Bank Studio och tack alla som har tittat.